Hallå där! Välkomna till dagens lucka i vår adventskalender. Som idag kommer att handla om säkerhet och smarta hem. Det är väl ingen hemlighet för er som följer med här på kanalen att vi håller på att bygga ett hus. Eller ja, vi bygger inte utan det är hantverkare som bygger. Men det ska bli ett nytt hus i alla fall. Och Nemo och jag är ju intresserade av teknik. Ganska mycket intresserade av teknik. Så då tänkte vi, varför bygger vi inte ett smart hem när vi ändå håller på? Och vad innebär smart hem? Nu vet ju jag att det finns ju massvis med olika leverantörer av smart hem och larm och ja, you name it. Men vi skannade över internet och kollade mycket på YouTube. Och vad är det vi ska använda och vilka behov har vi? Och då tänkte jag skulle presentera lite grann vilka grejer vi har köpt in som ska monteras i det nya hemmet. Det finns ju olika system att välja på och det som vi fastnade för det var ju det här systemet som heter Google Home. Och kanske det mest vanliga om vi förstått alltihopa rätt i Sverige. Men det finns ju också Alexa och det finns även Apple Home. Jag upplevde väl nog att Apple Home var ganska dyrt. Men det är säkert inget fel på det. Men det var ganska dyrt och sen tror jag den bara... Nej, den gick på alla språk. Men däremot Alexa var det som var lite dyrare också. Den gick bara på engelska. Men vi har fastnat för en Google Assist och då har vi köpt den här basenheten. Där man då med display. Så man kan alltså titta på, ja man kan ju fråga. Okej Google, spela Benjamin Ingrosso. Spelar upp Benjamin Ingrosso på Spotify. Så har vi lagt in Spotify i Google Assistant och sen så får vi då högtalaren som spelar musik helt enkelt för oss. Men jag vet inte om det här blev... Jo, det blev Benjamin Ingrosso blev det. Ja, det ska vi inte lyssna på nu. Okej, Google, avbryt. Men man kan ju också ställa frågan till Google så här. Hej Google, hur blir vädret? Det är just nu 1 grad och halvklart där. Idag kommer det att bli halvklart med temperaturer mellan -3 och 2. Tack så mycket. Och det var ju där vi har ställt att den här enheten finns. Så den berättar ju helt enkelt hur vädret är just där vi är nu. Men det här är ju bara själva, ska man säga, kommunikationsenheten. Och då har ju vi tagit och tittat på olika grejer. För vi vill ju ha olika magnetkontakter i dörrarna. Vi vill ha någonting som vi tyckte var jäkligt fiffigt när vi tittade på. Det var faktiskt den här lilla apparaten. Det här är en elektronisk smart ringklocka. Så om vi tar och klickar. Jag går ut och klickar på denna så kommer jag alldeles strax tillbaka. Så ska ni få se hur det ser ut. För där finns en kamera i den där också. Och den kan man också kommunicera så att om inte jag är hemma, det ringer på dörren. Då får jag en notifiering på min telefon som säger att det ringer på dörren. Eller så har vi, som i vårt fall, så har vi lagt in våra ansikten så att den känner igen att när jag kommer eller Nemo eller Lena eller Nora kommer. Och då får jag också notifiering och veta när barnen har kommit hem från skolan eller någonting sånt där. Och är det någon paket som kommer, jag är inte hemma, då kan jag kommunicera med dem och säga där, ställ paketet på trappen eller vad det nu kan tänkas vara. Jag är hemma om 10 minuter och liknande. Men jag går och plingar på dörren, så sitt kvar så ska jag plinga på dörren. Då sa den till att det var någon som ringde på dörren och då kan man titta på den här skärmen. Då kan vi ta in hemstyrning och sen kan jag se live. Vad det för någon som, dels så kan jag se live vad det är för något, den ansluter han. Och då kan jag se vad den ringer eller den kameran fångar upp. Och jag hör ju ljudet och jag kan också kommunicera med den som står utanför. Och jag kan då, vi kan stänga av det. Jag kan ju också i telefonen ta upp den appen. För det här är Aqara är detta som vi väljer. Och det finns massa olika men vi har valt Aqara. Och då kan jag ta upp den här doorbellen. Och sen kan jag då klicka på. Och då får jag upp den här också. Precis samma sak som jag fick upp nu när jag klickade på dörren.
Och här ser jag bland annat när jag var och körde grabben till skolan idag. Då var jag hemma. Jag kan också titta på att unknown. Här ser jag att det är någon som har kommit in, som de har släppt in. Bekant till oss som inte var med i ansiktsigenkänningen. Så den där är lite fiffig faktiskt, att man just kan via appen, Acara-appen, så kan jag kommunicera med dem som är där. Jag kan ju ta då till exempel lägga detta som automatiseringar, och jag kan också med appen göra olika saker, och då kommer vi in på nästa. Den här har jag inte monterat än faktiskt. Det här är ett smart dörrlås. Så det sitter en knappsats på utsidan. Man kan sätta kod och man kan ha tumavtryck, och du kan ha via till exempel en Apple Watch eller telefon, så kan du öppna upp. Och då sätter man den andra delen på insidan som då vrider upp. Så lek med tanken. Någon kommer och hälsar på oss och vi är inte hemma. Och jag vet att den här personen, jag är handlare eller något liknande, och jag vet att den personen ska komma och hälsa på oss. Det är en kompis, men den kommer inte in. Då kan jag via min app i telefonen, Acara-appen, kan jag säga att ja, då ser jag bling plong, och så tittar jag. Ja, jag ser att det är min kompis Kalle som är på väg in. Och fasen, jag är lite sen i affären. Ja, men så kan jag prata med honom och säga: hej Kalle, jag är 10 minuter sen är jag. Men gå in och sätt på kaffet så länge, så kommer jag. Då kan jag med hjälp av den här smarta dörrlåset, då kan jag öppna upp låset och Kalle kan komma in, och jag kan också larma av om jag har satt en automatisering så huset är larmat. För allting går att programmera, det är bara fantasin som sätter gränserna. Så jag kan larma av, släppa in Kalle, han kan göra sitt kaffe, så kommer jag om 10 minuter. 2 smarta grejer måste jag säga. Den här har vi faktiskt kopplat in dörrklockan bara för att testa hur den fungerar. De här fungerar ju jättebra som de är. Men vi har ju även köpt en hubb. Den har vi också monterat. Det här är en slags spindel i nätverket. En liten fyrkantig låda. Som dels då spelar upp det som sker runt omkring. Och om man pratar så hörs det den också. Men framförallt så är det denna som håller koll på alla de här enheterna från Acara. Alltihopa här jag visat är från Acara, bortsett från den från Google. Det räcker inte där. Vi har ju även köpt en kamera. En utav många vi kan ha. Vi kommer att fylla på. Den här köpte vi när det var Black Friday. Det här är en Camera Hub G3 360. Alltså den här kan snurra och alla håll och kanter. Pan och tilt. Och den har jag uppkopplad också. Och den kan jag koppla upp, och det var så fiffigt faktiskt, för att redan senast igår, så vår robotdammsugare som också ingår i vårt smarthem, den hade trasslat in sig en av Lenas jultomtar som hon hade då havererat och kraschat och hade trasslat in sig i den här tomten, kom inte vidare. Och jag fick upp en notifiering som säger att den har trasslat in sig. Och då så visste jag att Nemo var hemma. Så då kunde jag i denna appen trycka på att prata. Hej, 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 hej. Nu går det lite eko. Men då pratar kameran. Ska jag ropa på Nemo och säga: hej Nemo, är du hemma? För robotdammsugaren har hängt upp sig. Vill du fixa det? Så kunde han fixa det. Och jag kunde också flytta kameran i det här gränssnittet. Så kunde jag flytta kameran. Så jag kan väl visa hur det ser ut här. Jag gör så här. Så, och sen gör jag så. Och sen går jag bort, för den här har också igenkännings... Så den känner igen oss i familjen. Men den har också motion, så den flyttar sig. Så jag går och pratar med kameran. Och sen får ni se i kameran istället. Hallå där, då flyttar jag mig här. Är du med mig? Sådär, då är vi tillbaka här i köksbordet. Så det var den, om man säger så. Kamera G3. Jäkligt smidig faktiskt. Och doorlocken U200 heter den. Det har kommit en U300 också. Som är helt ny på marknaden. Men vi valde 200. Och denna doorbellen, eller vi har också, den heter bara Smart Video Doorbell, heter den. Sen så vill man ju då till exempel ha magnetkontakter på dörrar och fönster. För det är smidigt. Vi säger att vi ska åka iväg. Vi ska åka och handla, eller vi ska ta husbilen någonstans.
Och så vill jag larma på huset, för allting går ju att koppla ihop och man kan ju styra lampor och alltihopa. Så jag ska larma mitt hus för att det ska vara skyddat och allting är frid och fröjd. Då har jag glömt stänga sovrumsfönstret. Då har jag en drös med såna här Aqara Door and Window Sensor T1 heter den. Som sitter överallt i hela huset. Och när jag försöker larma på, då får jag upp en notifiering så här, Peter, du har glömt stänga sovrumsfönstret. Eller om det är larmat och någon bryter upp det, då varnar ju den här också att den bryts. Himla smidigt! Så ja, det här är ju Lattjo Lajban faktiskt att hålla på med. Om man är lite teknikintresserad, det vill säga. Hade gärna sett att det här gick på 12 volt, för då hade jag kunnat till exempel använt olika produkter. Kanske inte ringklockan, men kameran. Att haft den i husbilen, köpt en likadan. Och jag vet att det finns såna här kameror av olika modeller och märken som passar på 12 volt och man kan ha i husbilen också. Jag hade gärna velat haft min Google-skärm. Den hade jag... Nej, jag vill inte prata med dig. Okej, Google, avbryt. Det är livsfarligt att säga hej Google eller okej Google, för då svarar den här direkt. Ja, precis. Jag förstod tyvärr inte. Nej, det är klart att du inte förstår, för jag spelar in en film gör jag nu, Google. Så att, men man kan ha ganska kul med den här också. Det finns webbsidor där man kan söka vad man ska säga till Google Assist. Hej Google, berätta ett skämt. Om det är du som frågar har jag alltid ett skämt redo. Vilket instrument spelar frisören? Saxofonen. Ja. Mest pappaskämt kan jag säga att det är den här. Upplever jag i alla fall. Så, tack Google. Så den svarar ju på okej Google eller heter det hallå Google eller något sånt där. Då svarar den helt enkelt. Men du ska inte svara nu. Google är ett företag vars målsättning tack, är att avbryt. organisera världens information och göra den hej Google, för avbryt. alla. Ibland är det lite trubbigt. Ja, smarta hem var det. Och vi kommer att fortsätta bygga ut det här smarta hemmet med fler kameror, fler sensorer. Vi kommer att skaffa en brandvarnare i det här systemet också. Och massa olika funktioner. Men vi kommer att kombinera dem med, dels med Googles grejer men dels med Aqaras grejer, så att det blir ett redundanssystem. Så fallerar det ena så funkar det andra och så vidare. Och ja, det här är kul tycker jag. Det känns jättebra. Så går ni där och fundera, titta över ordentligt vad det är för någonting ni behöver. Vilka typer av smarthem, vilken typ ni vill ha, vilken modell ni vill ha. Jag har sett hur många filmsnuttar som helst i detta. På de har testat både det ena och det andra. Men köp det som passar er bäst om ni går i de tankarna och skaffa och bygga ett smarthem som vi ska göra. Ja, det finns nog anledning till att ta upp det här i en annan film också när vi väl flyttar in i det nya huset. Och där vi kan visa runt hur vi har byggt ihop det. Ja. Spännande värre är det i alla fall. Så, det var allt ifrån dagens lucka. Och imorgon, vad kan det bli imorgon? Ja, det vet jag vad det blir imorgon. Då blir det nog lite julstämning för hela slanten. Ja, det bör det bli va? 11 idag. Nej, 12 är det idag. 12 är det idag är det. Ja, jag har tappat bort dagarna. 12 idag och 13 imorgon. Då är det Lucia. Då blir det julstämning. Tro mig. Ja, tack för denna gången. Ha det bäst där ute. Kör försiktigt och ta hand om varandra. Så ses vi i nästa lucka.